Hej på er! Idag ska jag lära er hur man gör snygga fotbollsmål när man är på fotbollsplan. Så där kan det se ut när man gör snygga mål. Nu är det ju inte långt kvar innan det är dags för Malmö FF att ta emot Paris Saint-Germain den 25 november. Och jag ska bege mig ditåt och jag har ingen busskort så jag kommer få lifta. Så är det så att du ska skjutsa mig så finns jag på Facebook. Jag åker helst snygga bilar då.